Vi ska prata om Downs syndrom. Och det vi kommer att prata om är allmän information, vad sjukdomen innebär, dess symptom, påverkan i vardagen, om man kan upptäcka den inom födseln, dödlighet och övrig intressant fakta som vad som är fördelar med sjukdomen. Lite allmän fakta då. Namnet Downs syndrom kommer då från en engelsk läkare vid namn John Dagnon Down, som då definierade sambandet mellan utseendet och den mentala störningen. Och det finns väldigt många olika organisationer för de som är drabbade. Och den första världsdagen var den 21 mars 2006. Och ja, det finns olika organisationer för sjukdomen. Och det drabbar 1 av 800 födda barn. Och det innebär då att varje år i Sverige så föds det 130 stycken som är drabbade med Downs syndrom. Och det handlar då om kromosommutation, som Isabel sa. Och då själva namnet, tri betyder 3 och somi betyder kromosom. Och det är då 3 kromosomer i den här paret 21 då. Och chansen ökar, eller risken ökar då att man drabbas med Downs syndrom, ju äldre man blir, om man föder ett barn. Det finns lite olika sorter utav Downs syndrom då. Och den första är den vanligaste, som kallas trisomi 21. Och det är just då att man har 3 stycken kromosomer i par 21. Och av alla som är drabbade så har 94% utav denna sorten då. Och felet sker direkt i celldelningen. Då när istället för hälften av kromosomerna ska komma från pappan och hälften från mamman, så då blir det något fel när de ska dela på sig i meiosen. Så här ser man då att i par 21 vanligt är 2 och här i par 21 är det 3. Den andra sorten kallas för translokationstrisomi och den är näst vanligast och 4% utav de drabbade har denna. Och det betyder då att den här extra kromosomen i par 21 fäster i en annan kromosom i 13, 14, 15, 21 eller 22. Och denna sorten är lite lustig för den tror man kan vara ärftlig, att en förälder kan ha genen, att de har detta då, men att det kan inte påverka dem eftersom att det inte påverkas i den genen som är beroende av det. Den tredje sorten heter trisomimosaik och den är ovanlig, det är bara 2% som har den. Och här är det då en blandning av vanliga celler och vanliga celler med 46 kromosomer och skadade celler med 47. Och detta sker då i början av celldelningen och det beror på en non-dysfunktion under meiosen, att det homologa paret inte delar på sig helt enkelt. Och det leder ju då till att vissa blir normala och andra inte, för att då kanske cellen senare börjar dela på sig för att då förstår den att den ska delas. Eller så kan det börja med att utveckla Downs, men att vissa celler sen börjar dela på sig. Så att vissa blir normala och vissa blir skadade. Den sista sorten kallas för partiell trisomi och den är mycket ovanlig. Endast cirka 0,1% har denna. Och då sker ju felet i överkorsningen när de ska byta delar med varandra. Det här extra segmentet av kromosom 21 sitter ju på en annan kromosom då. Då har den liksom gett ifrån sig men inte tagit emot. Ja, när man har Downs syndrom så får man olika symptom då, speciellt i utseendet. I ansiktet får man ett väldigt platt mellanansikte och då blir det då att man får en väldigt liten näsa. Och vid ögonen så får man en så kallad mongolbäck vid ögonen. Och mitt i handen så får man en fyrfingerfåra som man ser här på bilden. Och det finns något som heter halskriterier och det finns då 20 olika slags symptom då som man kan få i utseendet. Och om man har 12 av dessa symptom så misstänker man att man har det här syndromet då. Och en symptom är också att man blir lätt att få hjärtfel om man har Downs syndrom. Och andra medicinska fel är då syn- och hörselfel eller infektionskänslighet. Man kan bli sjuk mycket lättare. Och andra komplikationer är då epilepsi, bristande sköldkörtelfunktioner, autism och andningsbesvär.
Ja, det här med hjärtfel var ju mycket vanligt om man lider av Downs. Och det här hjärtfelet kan ju leda till andningsbesvär. Och det vanligaste hjärtfelet är vad man kallar en atrioventrikulär septumdefekt, vilket är en öppning i skiljeväggen mellan höger och vänster kammare och förmak. Och man har också ett fel på mitralis, som är klaffen i hjärtats vänstra sida. Och som vi ser här är ett normalt hjärta med skiljevägg, och här är ett hjärta som lider av atrioventrikulär septumdefekt med hål. Och det här leder då till ökat tryck i kapillärerna, och lungorna klarar det ett tag, men det kommer också att göra att lungorna tar skada, vilket leder till andningsbesvär. Ja, på påverkan i vardagen då. Deras känslor förändras inte, till exempel sorg och kärlek och så vidare. Och de kan läsa och de kan skriva, men de går ofta i olika särskolor till exempel. De har oftast enklare jobb och de klarar de flesta hushållssysslorna. Och de kan behöva hjälp när det kommer till ekonomi och matlagning. Jag måste nog gå. Vad är klockan?